Välkomna till äventyr nu och Geo-vloggen är igång. Vi har tagit oss ut på ännu en roadtrip. Vi ska logga lite olika saker som vi behöver till den här collection som Hoki har skickat ut till oss. Det blir fåglar och det blir origami och ja, allt. Ni får se helt enkelt. Så börja titta. Kari står här nu och har loggat en myst precis. Så vi ska liksom ge oss iväg. Ta den här vägen bort på äventyret bara. Så fullt ös helt enkelt. Nu är vi på en rolig cache. Man ska ta sig upp i ett träd. Och Kari säger som varit supersnabb och är redan uppe i trädet. Ja, han inte med alls. Stod här och tittade på det. Här finns inget. Det är den, sa hon, och så var hon uppe i trädet innan jag ens reagerade. Så är hon, vet ni. Hon är supersnabb. Jag tror att jag har henne. Annars skulle jag vara vilsen i skogen fortfarande. Eller vilse i livet. Oj, titta! Nu tävlar med en ekorre. Där uppe i trädet sitter en ekorre. Jag vet inte om ni ser den. Ekorren är inte den till vänster i bilden. Utan han är uppe i det höga trädet. Och nu är min lilla ekorre på väg ner. Och vi går vidare mot nästa cache. Nu är vi på väg till en normal som vi behöver till collection. Den här när man ska samla snöglober. Det är lite besvärligt terräng att ta sig igenom. Vi hade någon ledtråd om att det ska vara en tät gran. Här var det många granar. Har du något? Oj, den där var ju trasig. Det var lite synd. Är logboken hel och ren? Ja, jag vet inte riktigt, en bok. Gick att skriva den i alla fall, det var bra. Det är huvudsaken, så man kan skriva ner att man har varit här. Ska spara ner den här cachen som gömdes den 3 juni 2017. Kommer vi ut härifrån då? Då ska vi ta sikte mot nästa. Vi har 200 meter kvar. Ja. Hänger du med? Det var bra tempo idag. Ja. Mycket konstigt får man se när man ger sig ut på geocaching-äventyr. En övergiven husvagn. Nu är vi ute i terrängen igen. Och här ska vi leta reda på en mikro. Jag vet inte, terrängen och en halv är det till den här. Är det här terrängen och en halv? Vad ser du något? Där hängde den. Ja, den var inte svår att hitta i alla fall. Så det stämde ju, för det var svårighetsgrad 1,5. Nu ska vi ta oss 180 meter åt det hållet. Och där ska vi hitta en fågel. Alltså, man ska hitta en cache med vacker utsikt. För att kunna samla något till collection. Det är inte heller helt enkelt. Det finns inte jättemånga cacher med attribut vacker utsikt. Inte för min del som har hållit på ett par år. Men däremot finns det ju väldigt många platser med vacker utsikt. Så vet du någon plats med vacker utsikt behövs en cache, och lägg ut något där så kommer jag och loggar den. Lägg gärna in länken i kommentaren också så att jag vet vart jag ska åka. Jag tror vi ska mot det här trädet som är rakt fram. Det är TB-hotell också. Kanske finns någon travelbug där i. Ja, jag har med åt det här hållet. Kan det där vara någonting? Det ligger en sten här. Japp, här är något.
En travelbag var det. Vi tar med den. Och sen var det en fin sko. För små för mig. Och sen var det en väldigt löt loggbok. Så där. Den här fina travelbagen får följa med mig. Får vi se vart vi dumpar den någonstans. Aha! Det står To Tallinn, Estonia. Kan det vara så att den vill åka till Tallinn? Jag ska ju inte till Tallinn, men jag kanske kan hjälpa den närmare en plats så att den kan komma till Tallinn. Skulle kunna lägga den i mitt eget TB-hotell som ligger i närheten av en motorväg. Kanske någon hämtar upp den där då och kör den vidare. Nu ska vi hoppa in i bilen och köra vidare till nästa cache. Det finns mycket som helst att logga här i området. Det är kul! Då är vi på väg till den sista cachen för det här äventyret. Se om vi kan hitta den. Vad är det här för något då? Är den en normal igen? Ser du något? Och kolla vad söt. Det är ett kodlås på den där. Hur ska vi komma in i den? Okej. Och där är det något. Vad stiligt. Blinkar så fint. Och med den här fina cachen så tackade vi för oss. Hon ska skriva in oss här nu då. Och du ska skriva in dig som prenumeration på den här kanalen. Eller hur? Yes, ge mig en tumme upp och en kommentar. Skriv något kul. Skriv din senaste cache. Eller skriv vad du tyckte om den här cachen. Hur fin var den? Hur fin tyckte du vad den var? Superfin. Vi ger den en favoritpoäng. Yes, tack så mycket och vi hörs snart igen. Hej då!